hade jag och nattvar och zombies så fanns det. Och jämsmälte vi. Vart är du då? Ja, jag är nere. Där nere? Ja. Nej, du vet. Jag minns inte vad fan vi var på med. Klassiska late time. Något tydligen. Det finns mycket mer annat man kan göra. Till exempel kanske hitta guld. Guld är inte så värt så jävla mycket. Ja, vad fan vet jag. Hur mycket som helst. Nej, det där var inte... det där är guld. Det var inte guld. Här är en liten finne. Oj, du har två av ett. Det var en zombie dessutom. Mer. Mer. Wow. Vi hade en massa dirt. Nu har jag för mig att jag gjorde stegar sist jag var här. Jag vet inte, har du några stegar på dig? Nej, tydligen inte. Nej, då gör jag väl stegar. Gör det, för jag minns att jag gjorde ett par stegar. Matti kanske har. Nej, fan, det var jag som gjorde dem. Men då vet jag fan vad du gjorde för dem då. Räcker nog med det där. Och så ska vi... Så är det så. Jajamensan. Så jag splittar upp dem här lite grann. Jag tror det, 27 steg borde det räcka. Ja, men jag minns inte varför jag skulle ha dem till. Vår liten lilla upp- och nerväg. Nej, just det. Mycket är möjligt. Nej, jag har ju dem på mig för fan. Jaha, men nu har jag gjort en massa steg. Ja. Och här var det en hel jävla massa ingenting. Jep. Fy fan. Ja men gud förbannat. Nej, jag vet. Jag tänkte ta och göra lite. Jag tänkte precis ta dem. Gör nog fler lite kistor. Jag tänkte göra det. Prova jag ska när trycka på fejknopp. Jo. Ah shit, jag kommer inte ihåg hur man gjorde dem. Stegar? Nej, fan, kistorna. Men, ja. Och här, träklossar är en rundring och tomt i mitten. Det är så, va? Jajamän. Det var ingenting vi kan odla med. Odla en creeper. Det vill jag inte träffa. Du får tyvärr ingen kram idag. Aj. Du gav en Annie i alla fall, eller vad? Nej, det kan inte vara. Ja. Han får vara lite forever då. Dirt. Ja, det finns ju mycket som jag sträder in. Och ben har vi också. Jag tror det. Jag tänkte bara.
Så. Har du någon pickaxe där nere? Eller? Inte nere. Ja, jag har två stycken på tre. På mig. Nej, jag har en slut. Ja, jag får sopa till med händerna. Tills de går av. Har du in? Yxor och grejer. Jag råkade göra en yxa nyss ändå så. Ja, men vad bra. Kan du komma upp med den hit? Tänkte du bättre liksom, mera trä? Jo, jag är högst upp på det här trädet. Det är bara upp på huset och så gå upp på stegen så. Vad fan, en häxa? What? Ja, där. Trädet. Rakt dit alltså. Det är trädet. Ja, där är sitt storm. The fuck? Fan, jag är hon uppe i trädet? Just det, då behövde jag en yxa då. Var så sån? Där. Ja. Nu försvann hon. Men. Ja. Vad i helvete. Vad är det för jävla magi? Ah, ja. Gå inte dit i alla fall, det är ett tips. Jag tar och fixar en liten inomhusfarm. Gör det. Slipper vi springa ut. En jävla massa vatten här nere. Om hon inte visste det. Nej, jag har inte tänkt på det. Kanske för att jag blockar. Jaha. Jag klipper den där och den här. Jaha, här hade vi kol också. Jag blir sugen på Coca-Cola nu, sådär. Sådär. Jag kan göra en liten trappa här, typ. Så. Och så kan vi ta och... Tjenare! Va? Jag är ner hela våran vägg bak. För det då? Ja, för att trädet gick där. Det är lugnt att jag fixar. Så är det. Åh, oh, jävlar, här fanns vatten. Ja. Finns. Ja. Finns. Vad heter det? Kol där. Stoppa. Trädet hit in. Det här skiter väl inte jag här inne. Inte i mitt hus inte. Det är klart. Awesome. Fuck you! Va? Fuck you! Ja. Där var ingenting. Hopp! Blablabla. Ja.
Ja, jag går ner igen.